Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Holma, äntligen dags för comeback för din del. Först och främst, hur är känslan inför kvällen? Jo, men det känns bra. Kul att vara tillbaka själv, men laget har en skön känsla, så det ska bli roligt. Var det vid sidan här i några veckor nu? Hur har den tiden varit? Nej, men det är klart det är alltid tufft att vara skadad och inte kunna vara med på isen och påverka, men jag har försökt jobba på bra ändå, och så man är redo nu när man är tillbaka, så skönt att det är dags att göra comeback. Kvartsfinal 1 här hemma i Bern Arena mot Timrå, vad är våra nycklar inför kvällen? Nej, men vi har väl snackat mycket om det spelet som har tagit oss till fjärdeplatsen, och slutspel blir lite ny, det är en helt ny säsong liksom, det är nu det börjar på riktigt, så det är mycket vad vi själva gör där ute, och sen har vi såklart kollat på Timrå och lite scouting och sådär, men vi försöker väl fokusera på vårt. Första fyra segrar gäller, hur är det att kliva in i en sån här serie där man drabbar samma med samma lag varannan då? Nej, men det är det här man spelar för, det är de här matcherna som är roliga, och det är det här man längtar efter hela säsongen, så man är bara taggad och drar igång. Något du vill hälsa till alla örebroare inför kvällen? Nej, men jag hoppas på riktigt bra drag och att de kan låta mycket och bära fram oss lite extra. Du har ju ett välkänt partytrick också. Får vi se det nu eller sparar du på det? Nej, vi sparar det tills vi vinner. Vi kör på det. Härligt Filip, kul att ha dig tillbaka och stort lycka till ikväll. Tack så mycket.